Och den sista delen, i alla fall just nu, jag vet inte, så har jag säkert sagt någon gång tidigare, jag lägger på lite delar ibland sådär, om det svenska statsskicket blir den delen av kommunerna. Och här skulle man också kunna säga väldigt mycket mer om, men jag väljer att begränsa det till en väldigt liten del av det som är kommunal självstyrelse. Av portalparagrafen, första kapitlet, första paragrafen, regeringsformens andra stycke, så framgår det bland annat att vi har kommunal självstyrelse. Och det betyder att, och det här kommer från en princip som kallas subsidiaritetsprincipen, som innebär att ett beslut ska fattas så nära den som beslutet berör som möjligt. Så att man kan också säga att beslut ska decentraliseras. Om vi har centraliserade beslut, då tar vi beslutsfattande och så flyttar vi det till en centralort. Till exempel att man skulle flytta väldigt mycket makt till riksdag och regering. Då skulle vi centralisera makten till Stockholm. Vill vi decentralisera så flyttar vi ut makt ifrån Stockholm till de olika, till exempel kommunerna. Och det här gör vi med stöd av subsidiaritetsprincipen. Att ett beslut ska fattas så nära befolkningen, så nära den som påverkas av ett beslut som möjligt. Kommunerna sköter då med den här principen i ryggen de lokala och regionala angelägenheterna som till exempel skola, vatten och avlopp, sjukvård och så. Och det gör de genom att de lokala angelägenheterna sköts av de så kallade primärkommunerna. Nu bor jag ju i Växjö och då är min primärkommun Växjö kommun. Regionala angelägenheter och där framförallt sjukvården är den största delen. Men också typ kollektivtrafik och sånt brukar ligga under regionala angelägenheter. Då är det landstingskommunerna, till exempel Region Kronoberg här där jag bor. Förr så hette det Landstinget Kronoberg. Nu går man mer och mer mot regioner och det kan innebära att man har tagit tidigare landsting och slagit ihop dem till större enheter som man då kallar region. I vissa fall så är det bara ett rent namnbyte. Så primärkommuner, de kommuner vi tänker på som vi, liksom här i Växjö då, Växjö kommun, Lessebo kommun, Alvesta kommun och så här. Det kan många sådana delar bestå i samma sen regionala eller landstingskommun som då sköter om andra angelägenheter. Till exempel, alltså då, i enlighet med subsidiaritetsprincipen då så tycker man kanske då att ja, men visst, beslut om skolor och så, det ska fattas väldigt lokalt. Medan sjukvård kanske har ett större upptagningsområde och då behöver man fatta det beslutet mer på regionsbasis, en större geografisk yta. Och det här framgår av 14.2, 14 kapitlet, andra paragrafen, regeringsformen. Kommunerna får ta ut skatt för att finansiera sin verksamhet, 14.4, regeringsformen. Det här är då inte den statliga inkomstskatten som staten tar ut, för den bestämmer ju riksdagen över i enlighet med vad vi har pratat om innan. Den här är det den kommunala skatten. Kommunerna styrs av kommunfullmäktige vad gäller primärkommunerna och landstingsfullmäktige vad gäller landstingskommunerna. Och där framgår 14.1 regeringsformen, 14 kapitlet, första paragrafen i regeringsformen. Var fjärde år så har vi ju val till riksdagen, det har vi pratat om innan. Var fjärde år har vi också val till primärkommun och landstingskommun. Det är de tre valen vi gör var fjärde år. Riksdag, primärkommun och landstingskommun. Vi brukar säga att vi röstar på riksdag, kommun och landsting. Egentligen så är det då båda de här sakerna egentligen kommuner. Men det ena är primärkommun och det andra är landstingskommun. Så även den kommunala demokratin är alltså representativ, precis som på riksplanet. Att vi medborgare väljer våra representanter som styr. På riksplanet, i riksdagen, på primärkommunsnivå, kommunfullmäktige och landstingskommunsnivå, i landstingsfullmäktige. Ja, det var vad jag skulle säga om Sveriges statsskick. Någon kanske sitter och tänker, har du inte glömt statschefen nu? Jo, eller nej. Jag gjorde det först faktiskt. Men sen kom jag på att jag måste ju nämna någonting av statschefen.
ändå en ganska viktig figur i det svenska statsskicket. Men kungen som är vår statschef just nu, han har ju ingen reell makt. Ska ju inte ha någon reell makt. Och därför så brukar jag inte jobba så mycket med statschefen. Det gör också att jag jobbar väldigt lite med successionsordningen, som är den grundlag som styr till tillträde till tronen, vem som ska vara statschef. Men framförallt brukar jag prata väldigt lite om det när jag pratar om grundlagsreglerad demokrati som jag håller på med nu. För att om vi skulle säga att kungen hade makt, så kanske vi skulle kunna ifrågasätta demokratin lite mer än vad vi gör annars. Kanske, det är upp till dig att bestämma. Ja, vi har pratat om demokratins beslutsform genom att prata om Sveriges statsskick.